Vinna kappen AIK! AIK-supportrar, Black Army, tågar genom Stockholms gator på väg till derbyt mot ärkefienden Djurgården på Stadion. Samtidigt befinner sig Djurgårdssupportrar på andra ställen i stan. Då gäller det för polisen att spärra av gatorna så att Black Army och järnkaminerna inte kommer i kontakt med varandra. Risken för bråk är uppenbar. Förutom ett stort antal ordningspoliser i skyddsutrustning så finns det civilklädda spanare som blandar sig med supportrarna och rapporterar om de försöker starta bråk. Det som händer är att det finns vissa AIK så kallade supportrar då, som vill slåss med vissa djurgårdar och vice versa. Och de här anstränger sig ganska mycket för att kunna mötas någonstans och slåss. Det är det båda sidor vill. Och vår uppgift är förhindra. Vår uppgift är att förhindra så att de träffas och börjar fightas sen. När bråk och våld motades ut från läktarna så hamnade alltså på gatorna istället. Det är där uppgörelserna sker mellan rivaliserande supportergäng. Är det bara stora polisstyrkor som kan dämpa bråken? Tendensen är att det är väldigt svårt att få bort det här våldet. Mer än att genom att ha massiva polisinsatser, det är ju så. Men jag tror den positiva vägen att gå för att liksom kanske minska den här polisiära närvaron är att man mer samarbetar med supporterklackarna, att få dem så att säga aktiva som då står för det här mycket positiva, att få dem att på något sätt marginalisera huliganerna. Och det där går ju ibland och ibland går det inte. Då. Våldet är en del av fotbollskulturen och kommer nog alltid vara det. Men det man har gjort är ju att man har fått bort det från arenorna, från inne på arenorna. Och på något sätt tycker jag det är vad man kan kräva av fotbollsklubbarna. Att man ser till att folk får inte stryk inne på arenorna. Folk blir inte misshandlade där. Sen finns det ju en hel del våld fortfarande utanför arenorna. Supportergrupper huligangrupper bestämmer att göra upp. Det händer ju ganska ofta numera. Det händer inför flera av de här Stockholmsderberna i år och något i Göteborg. Och det är svårt för fotbollsklubbarna att göra någonting åt det. Alltså jag kan inte se annat än att det är en polisiär fråga. Bråken kring fotbollsmatchen har medfört att polisen i Stockholm, Göteborg, Malmö och Helsingborg har poliser som arbetar på heltid med att förebygga fotbollsvåld. Hans Lövdal är supporterpolis och ingår i en grupp hos Länskriminalen i Stockholm som ska hålla koll på de tre stora Stockholmslagens supportrar. Hans Lövdal ägnar sig särskilt åt Djurgårdens supporterförening Järnkaminerna. Jag känner de flesta av dem. Och de känner dig? Ja, de vet vem jag är. Är det en fördel? Ja, jag tycker det. Det är en av våra uppgifter också när vi jobbar ute på fältet. Är ju att bryta anonymiteten. Att de vet att jag vet vilka de är. Har du blivit säkrare? I och med att själva slagsmålet flyttats från arenorna? Ja, det har ju blivit lugnare i arenaområdet då. Sen kan man väl tycka att det är lite negativt kanske runt ett derby just då, när man har förhållandevis mycket polisiära resurser och det finns staket som inramning, och det vore väl bra om man kunde få bort, men nu är det ju då säkerheten vi tänker på, så att vi är ju tvungna att vidta de här. Trots stora insatser från supporterpoliser och ordningspoliser så uppstod det ändå bråk på gatorna den här kvällen. Vi försöker bara styra de här AIK-arna så att de inte går på samma ställe där Djurgården är. Så att det inte ska bli konfrontation. De vill ju söka det och vi försöker få dem att gå olika vägar bara. Det är vanlig ordning, så här är det. Det är en vanlig fotbollsmatch. Vanlig fotbollsmatch, ja. Riktigt folk nu. Ja. Folkfest kan man säga. Storbror är alltid storbror. Hur slåss du? Ibland har jag till flaskor och sånt. Bollträ. Det är ju spräckt och så hela vägen. Så. Väldigt spräckt. Det är en till spricka här i mitt bakhuvud. Den här hatet till andra klubbar, det kommer fram väldigt starkt när man blir så sammansvetsad och sådär. Man äger upp varandra och då smäller det helt klart. Man ser en gatsten i huvudet och så sänker de en från norr mellan stans kajkant.
Den 29 juli 2002 slås Tony Deogan medvetslös i en park i Stockholm. Fyra dygn senare avlider han på grund av svåra skallskador. Tony Deogan var supporter till IFK Göteborg och han och hans kamrater drabbade samman med supportrar från AIK kort före avspark i matchen mellan de båda lagen. Ingen har kunnat åtalas för dödsmisshandeln. De som har gjort det, varför skulle ni slå de slagarna som skulle döda honom? Det hade räckt när han föll ihop. Då hade kunna läkarna fått ge honom ett liv. Då hade jag haft honom kvar. Tony Deogan blev den första som fick sätta livet till genom det grova våldet kring fotbollen. Storebror är alltid storebror. Liksom. Det går inte att ersättas. Daniel Lindberg var nära att mista livet under ett våldsamt slagsmål mellan Hammarby-supportrar och supportrar från IFK Göteborg. Vi gick och de grabbarna som slog ner mig kom utrusande. Och det blev massa, det blev ett stort slagsmål. Och sen får jag slaget bakifrån i bakhuvudet, det är det jag hör. Daniel fick slag i huvudet och i ansiktet med ett järnrör och fick livshotande skador. Det är spräckt alltså, hela vägen. Så är det spräckt. Sen en till spricka här i mitt bakhuvud. Och mitt ansikte var också sönderslaget. Så det var helt öppen och skallen egentligen. Hjärnan var öppen för mig. Det var strax före en match mellan lagen i Göteborg för drygt 2 år sedan som en grupp IFK-supportrar överföll några hammarbyare på en gata nära gamla Ullevi. Blir rädda.